Hej och välkomna till På grund av anledning och Gorgi som spelar Call of the Wild, The Angler. Jag är ute och ska hitta en bluegill, det vill säga blågälad abborre typ. Och jag har gjort det här ett litet tag och var tvungen att göra lite efterforskningar och fick reda på att betet de säger att man ska använda, det ska du inte använda. Du ska använda bröd istället. Så är det med det. Så att jag är ute och faktiskt metar, för jag försökte göra det här och hade helt glömt av att jag skulle spela in, för det hade tydligen inte startat. Så att jag missat när jag drog largemouth bass med spinspö här. För det skulle tydligen också funka på den här typen, men jag fick bara fel sorter av fisk. Så då metar vi. Jag återkommer när det händer någon action. Om ni undrar varför trädet står och gnistrar där borta, så är det inte på grund av att det är ett magiskt trä eller sådär, utan det är tydligen ett infekterat träd, och som fiskare så ska man tydligen, i alla fall i den här parken, om man fått i uppdrag att hitta invasiva och sjuka arter. Så att spelet vill att jag ska gå dit bort och titta på utpekat träd. Hur jag ska ta mig dit, det är en helt annan fråga däremot. Men ja. Metet går så där, kan man väl säga. Det är lite segt. Där borta så slår det i alla fall, eller leker fisken. Så att vi provar att ta oss hit bort. Och vi drar väl upp den till 0,8 kanske. Plock. Ja. Och där fick vi upp något. Och vad fick vi upp något? Vi fick upp en bluegill. Underbart. Det har bara tagit mig ungefär 2 timmar att göra det här. Men med rätt bete, det vill säga bröd, så går det ju mycket lättare. Det här är ju briljant! Äntligen! Och så började spelet lägga något fruktansvärt helt plötsligt. Sådär. Ja. De släppte en stor patch igår och jag hade ju inga problem med spelet innan, men jag märkte att går man ut... Nej, ja. Okej. Det blir allting i slow motion här istället. Någonting händer i alla fall. Ja, jag vet inte riktigt vad som försiggår här. Men ja, spelet gick in i slow motion i alla fall. Nu springer jag. Jag hoppas att det återkommer till normal bruk om en liten stund. Återkommer. Ja, efter att ha pillat på och ändrat grafikinställningarna fram och tillbaka, så är vi nu tillbaka i normalt skick. Frågan är vad de egentligen gjorde i sin nya uppdatering, men ja. Om inte annat så kanske det är dags för mig att uppgradera lite drivrutiner för grafikkortet eller någonting annat. Who knows? Men i alla fall, nu är vi tillbaka till ordinarie drift. Och vi har tagit oss de här 500 metrarna till den här delen som de nu kallar för Shore Catch. Go to the waypoint. Och det har vi gjort. Och nu ska vi fånga en bluegill till. Och då fortsätter vi väl på den här premissen att mete och
bröd är vägen att gå, för som sagt, jag försökte länge med det andra och hade ju nära framgång i det. Och då var det ju Bloodworm som man skulle ha, och ja, nej, det funkade inte. Sen så körde jag en hel del spins där de sa att det skulle funka med en spinner, och då fick jag bara largemouth bass på det. Några rätt stora sådana, vilket är väldigt synd att jag inte lyckades spela in det, men ja. Men här står jag nu vid en sjökant. Jag önskar jag hade en kopp kaffe. Ja, det hade suttit perfekt. Men när någonting börjar plinka på det här lilla betet, så säger jag till. Ja, och så blev det natt i det här spelet då. Det är... Det underlättar ju inte, för det betyder att jag kommer antagligen få bli tvungen att hoppa ut ur spelet och sen ta mig in i spelet på nytt. Men vem vet, de här fiskarna kanske är aktiva dygnet runt, vi får väl se. Jag fortsätter en liten stund till i alla fall. Ja, jag började plinka lite. Ja. Go for it. Där ja. Där fick du upp en. Och det blev en bluegill till. Och det är en 0,5 kilo silver, 18 centimeter. 500 poäng för den. Det var ju en sabla tur, för då är vi äntligen klara med det här uppdraget. Och det blev liksom natta, som ni kan se. Jag ska trava upp till det här tornet uppe på toppen. Och ta mig en liten titt därifrån. Så får vi se. Jag är inte säker på att det blir så mycket mer än att vi faktiskt klarar det här med bluegill och på bröd. Inte bloodworm. Var noga med det. Bröd funkar bättre. Invasiva växter ska vi rapportera. Så, då har jag gjort en god gärning också mitt i alltihopa. Men, som sagt, spelet säger åt att använda bloodworm. Och wikis på nätet säger att du ska faktiskt använda bröd, och jag måste erkänna att bröd funkar. Bloodworm går med bara yellow perch och largemouth bass, fast juvenile, alltså den inte riktigt mogna varianten. Och spinspöet går med bara largemouth bass, och då väldigt stora sådana, så jag var tvungen att byta en ny rulle till och med för att kunna lyckas med hela den grejen. Men låt oss se vad vi kan se uppifrån. Aha, mer invasiva växter. Not again. That's yellow toadflax. But what it really is a pain in the keister. Yep. Seek and destroy with extreme prejudice, buckaroo. Okej. Okay. Den här ser ju å andra sidan onekligen intressant ut. Någonting som lyser lite rött där borta. Vad ska vi se? Då har vi hittat fler invasiva växter. Det var ett... Jädra jobb med fiskarna. Even up until the 1850s, mountain men who reported back the providence of the park were made out to be yarn spinners, corroborating nothing more than a fable. Ja, det var en ytterligare en lysande lampa där borta. Jaha, det var tornet det. Jag ska ta mig bort till det där blinkande bland annat trädet här nere som är skadat, eller har också då. Det är väl en av de här tallarna som inte mår så bra. Men sen ska vi nog försöka fiska igen på något sätt. Men vad det blir för fiske, det återkommer jag till. Så på återseende så länge, så syns vi om ett tag.
Ja, då är vi tillbaka i... Oj, oj, oj. Nu ska vi se, bluegill ska vi inte försöka oss på. Largemouth, sager, mountain whitefish. Jag har faktiskt fångat den, så jag tänker vi tar den. This fish is most commonly found when the sun is down. You'll have the best of luck to find this fish when it's dark. Mountain fish is the most common fish in Golden Ridge Reserve. These fish eat mostly insects, but will also feed on eggs, smaller fish and plankton. As long as the water is deeper than a puddle, the fish will swim there, no matter what elevation. Hard fighters, but have a notoriously soft mouth, which makes prolonged fight less likely to land a fish. Okay. Catch a mountain whitefish. Och då var det ju inte så svårt, tänker jag. För det var ju nära och bra, så vi behöver inte gå så långt. Ska vi ta och utrusta mitt spö. Och så ska vi ta en sån där, för det var, tror jag, det jag tog den på förra gången. Och solen har ju gått ner, så att det här är väl alldeles utmärkt. Lite mörkfiske bara för att liksom avrunda dagen ut, så att det faktiskt blir någonting i den här fiskedelen. Det lät det som om någon kastade den någonstans. Men i alla fall, vi provar! Och jag har ju ett nytt spö, så vi låter det här sjunka till botten så de var djupt. Sen så kör vi. Och där har vi ju faktiskt någonting redan. Och det är kul. Jag har egentligen aldrig provat det här med mörkerfiske på riktigt sådär. Jag hade en farfar som tyckte att man skulle göra det här med ficklampa och lite annat och lura fisk. Han hade mycket roliga idéer eller konstiga tankar för sig vad man skulle göra med saker och ting. Hur kråka var bland annat ett av de bättre betena för att fånga kräftor och lite sådana där saker. Nu ska vi se. Den här röda saken vi såg förut, det var en väderstation och jag blev uppdragad att hitta fler sådana, säger jag. Så att då har vi en på andra sidan sjön här. Kan ta en båt och besöka det över tillfälle kanske. Men vi fortsätter att kämpa upp oss här. Det är ju inte världens största fisk, kan jag ju känna direkt. Den drar ju inte sådär hysteriskt mycket, så att... Ja, är det en mountain whitefish då? Eller har vi fått oss en liten gädda eller abborre eller något liknande? Där var den! Northern Pike Juvenile. Ja, det var inte det jag skulle ha, men det var ju kul att fånga en liten gädda i alla fall. Gör väl ett nytt försök. Någonting på nytt. Vad är det den här gången? Den nappar ju bra i mörkret i alla fall. Jag var inte medveten om att gädda var så nattaktiv, men det är kanske den är. Borde vara en sån här gryningsfisk eller snarare konstant alltid hungrig fisk, men jag vet inte. Igen, det var också någonting litet. Det går väldigt fort att veva in den. Det här ser ut att vara någonting annat däremot än en gädda. Vad blev det här då? Largemouth bass juvenile. Score 1. Okej. Okay. Yeah.
Ja, tar vi någonting igen här då. Lite mer kampvilja den här gången. Ja, svag känsla av att det är en gädda till. Hello, Buckaroo. I'm down at Emerald Lake for a while. Catch you later. Okej, okay. Kul att du är vid Emerald Lake. Var nu det än ligger någonstans. Det går ju annars redan fort att veva in den här också. Kan vi få se fisken snart, tror ni, eller? Jag tror att det är den här gången då. Okej, höjer motståndet lite grann för den drar ut en del. En gädda. Northern Pike Juvenile. Ja, det var ju självaste. Mm. Och nu börjar spelet lagga igen på sånt här härligt sätt. Som ni kan se att allting plötsligt bara går i slow motion. Så jag får fixa det och så är vi tillbaka om en liten stund. Det är ju lite jobbigt sådär att när man ska försöka veva in och fixa det här. Att det är så buggigt. Så får man napp mitt i alltihopa. Så nu får ni leva med hur jag försöker dra in en fisk i slow motion. Vilket är precis det jag gör. Och nu verkar det vara en ännu större fisk den här gången. För han drar ut mycket rev. Kan man ju säga. Ute på 30 meter nu. Så att antagligen så har jag väl en gädda på hugget. För det här kommer ju vara spännande där. Så buggigt just nu. Det här blir ju lite, jag var helt ärlig, lite svårspelat måste jag säga. 11 meters djup och jag vet ju inte riktigt vad som händer när jag bara svär på att fisken rör sig i normal hastighet, men stor fisk är det i alla fall. Men oho. Någonting är det som buggar för mig i spelet. Och det är efter uppdateringen. Så se om vi kan få ordning på det här eller om någon släpper någon patch. För det här börjar bli svårspelat. Snart är hela linan ute och jag vevar fortfarande i slow motion. Fisken rör sig definitivt inte i slow motion, kan jag meddela. Hallå! Rullar väl in sakta, sakta, men säkert då. Vi ska se, jag ska försöka pilla lite inställningsmässigt här. Ja, det går fortfarande i slow motion.
Jag är hemskt ledsen, men den här fisken tror jag vi får släppa eftersom spelet håller på som det gör. Reven går ju i alla fall inte av, men när man vevar så infernaliskt långsamt så är det ju någonting som spökar. Helt klart. Men kom igen då. Ja. Ja. Ja, jag kämpar vidare med den här fisken i slow motion i vilket fall som helst. Jag har fått ställa upp motståndet på rullen till 70% och har nog tillbringat säkerligen 10 minuter med att bara försöka veva in den här fjärran. Men jag tänkte att den verkar ju vara så stor så att jag kan inte låta chansen gå förbi att missa den här. Och här får ni ju ni vara med då, de sista metrarna som vi försöker få in den här fisken. Och så självklart så börjar den kämpa igen precis vid 10 meter sträcket. Men jag kan ju meddela att gubben rör sig i slow motion så att han är ju trött. Hade jag nog också varit om det här hade varit i verkligheten att kämpa mot det här. Sen så visade det sig säkert att fisken bara är någon liten sak på 400 gram eller något liknande. Men. Jag måste säga att den här slow motion-principen som pågår just nu håller på att driva mig till vansinne och gör faktiskt spelet lite lätt ospelbart och obalanserat just nu. Jag tror jag har en stor gädda på kroken. Det vore ju kul om man kunde få en stor gädda. Aldrig fått det i verkligheten. När jag var liten så ville jag fånga gädda för att alla sa att det var kul att fiska gädda. Sen så berättade alla för mig att gädda är inte gott, så att därför skulle du inte fiska gädda. Sen så provade jag gädda och insåg att nej, gädda är inte gott. Åtminstone den personen som lagade gädda var väl kanske inte världens bästa kock heller å andra sidan. Så att, ja. Här kommer jag nu, 5 meter. Kan vi få upp den här fisken? Börjar bli trött på den här kampen nu. Där! Där fick vi en gädda, en brons på 2 kilo. Och totalt sett 6 minuter kämpade jag med den. Det var ju kul. Men det var inte det jag var ute efter heller, för den delen. Och spelet laggar. Något fruktansvärt. Så vi syns. Vi får återkomma till Catcha Mountain Whitefish till ett senare tillfälle. Och gillar ni vad ni ser så ge oss en like. Ha det gött. Hej.